15 sekunder. Och vi är klart för start lopp 1. Klart. Ett. Två. Kör. Då är det väg i det första loppet. Vi har galopp direkt för 5 Priscilla R. Till ledningen nummer 3 vinns QC. Vi har även galopp för 8 Imperial Wine. In i den första svängen så leder nummer 3 vinns QC före nummer 2 Brilliant Minds. Sedan. Diskvalificerad nummer 5 Priscilla är Anders Kristiansson. Därefter sedan som tredje häst på innerspåret till en liten lucka nummer 6 Fotobopp ET. Nummer 3, Vins QC, passerar 500 meter på 17,5. Vi hittar som första häst i andra spår en bit ner i fältet. Nummer 4, Bullseye Face. Andra utvändigt, 1 Hicko Explosive. Därefter på innerspår som 4, nummer 7, Karate Brodde. Avslutar som 3 i andra spår, gör återkommande nummer 3, nummer 8, Imperial Wine. Ja, där framme i ledningen 3 vins QC, då är nummer 1 Hicko Explosive på gång via tredje. Samtidigt som ledaren strax passerar 1000 meter gjorde det på 19,2. Nummer 1 Hicko Explosive är fortsatt på gång via tredje spår, landar nu först utvändigt när de ger sig ut på slutrundan. Blir andra utvändigt för 4 Bulls Eye, rygg på ledaren fortsatt 2 Brilliant Minds. Så ser ställningarna ut här med 800 meter kvar till mål. Kristoffer Eriksson är det som leder med egen tränare nummer 3, Vins QC. Utvändigt berg med 1 Hicko Explosive som trycker upp tempot här ut på sista bort och långsidan. Vi passerar 1500 meter på 17,2. Paret bakom 2 Brilliant Minds, 4 Bullseye Face, sedan nummer 8 Imperial Wine. In i slutsvängen då, nummer 3 Vins QC är det som leder. Då har vi galopp i ledningen för nummer 3 Vins QC. 1 Hicko Explosive är det då som tar över. Andra 2 Brilliant Minds, sedan 4 Bullseye Face. Vi har galopp längre ner för 7 Karate Brodde. Inför upplopp då är det första loppet. 1 Hicko Explosive är det som leder. Ut i andra spår för attack nummer 2 Brilliant Minds. 1 Hicko Explosive med grepp. Här kommer 2 Brilliant Minds i andra spår och utmanar. 1 Hicko Explosive leder nummer 2 Brilliant Minds som kommer nära på utsidan. 1 eller 2 den sista biten emot mål och det är hårt. Diskvalificerings QC Kristoffer Eriksson.
Vi kommer att dröja med resultatet här i det första loppet då måldomarnämnden studerar en sekvens i sista sväng. Så vi dröjer alltså med resultatet här i lopp 1. Och måldomarnämnden studerar alltså situationen i sista sväng när två Brilliant Minds kommer ut i ryggen på Eco Explosive, där tre Vinci QC alltså galopperade. We'll be right back.
Då har vi resultatet klart här ifrån lopp 1. Och här segrade nummer 1, Hiko Explosive och Robert Berg. Tvåa nummer 4, Bullseye Face, Adrian Collini. Trea nummer 6, Fotobop ET, Sven Dyrberg. Ekipage nummer 2, Brilliant Minds, blev diskvalificerad för trängning. Hiko Explosive är uppförd av Torbjörn Selvåg och B. Solväg Oleniusson. Det är Robert Berg, Travstall AB med flera som äger. Robert Berg var det som tränade och körde till seger. Dagens första lopp här på Åby vinns av Hiko Explosive och Robert Berg efter en lång tids funderingar hos våran måldomarnämnd. Stort grattis Robert. Tack för det. Ja, det var ju hårt i mål, men det var inte därför vi fick vänta länge. Märkte du någonting till situationen? Ja, det var ju så att jag hade bra grepp på Kristoffer, 550 kvar, och så hoppade han och inte fick in han inne på innerspår. Och ja, det var ju surt för mig, för jag tänkte att då får han väl behålla segern när man har en galopperande häst. Men han hade ju inte kommit ut om Kristoffer hade varit trav eller gjort något annat. Så att det var att jag var lite lidande och han kunde slinka ut dem. Ja, du lämnade ju banan, men du hade ändå känslor på att du skulle kunna komma tillbaka. Ja, jag var förbannad efter mål, för att jag kände att hade Kristoffer travat så hade det aldrig löst sig så där. Så att det var väl det jag tyckte då. Jag vet faktiskt inte riktigt regeln hur det är med galopperande ekipage, som man får, ja, hur man får utnyttja sig mot den hästen helt enkelt. Ja, om hästen Hiko Explosive, då blir det den första debutsäker för honom. Vad sa du nu? Ja, det blir hans debutseger i det idag. Ja, nej, men det var kul. Han var väldigt orolig och stänkrädd i debuten då. Och han var mycket bättre idag. Han fick alla hästarna framför sig första sväng och löste det jättebra. Sen har han ju känts kapabel och han fick ju göra den tuffa vägen. Och än så länge då får man jobba lite så med han. Men det är kul att de fungerar och vinner lopp. Du brukar ju ha en liten ranking på dina hästar när du kvalade här i höstas. Hur högt du den här då? Ja, men han var absolut bland de fyra, trea. Det är stora ord. Ja, de har gått bra allihopa, så att han är väl kanske sjunde, åttonde som vinner. Så att, nej, men det känns rätt på han, absolut. Stort grattis till det här. Tack för det. Ska vi ta en bild?